Hej hej och välkomna till en ny video på min kanal ska ni vara. Och idag så lirar vi FIFA 18 karriärläge med AIK igen. Och den här idag så ska vi spela mot Elfsborg först och främst. Sen så ska vi kolla på lite spelare och ja och så vidare. Så ni får inte glömma att tumma upp och ni som, jag vet att det är många som tittar. Men titta på mina videos som inte prenumererar. Så ni som inte gör det, prenumerera gärna. Så ni inte missar någonting. Så börjar vi helt enkelt med att kolla lite kommentarer här. 5-2-3 finns det ju här. Och här har jag gjort en 5-2-3-formation. Och det jag skulle vilja ha här i så fall en högrytter. Markondes funkar, jag vet inte om man kan spela högrytter. Man kan spela vänsterytter, centerforward och kom där. Men sen har jag lagt till massa spelare här också. Oj, här var det. Där har vi det. Övergångsnavet. Och Dos Santos håller vi på med. Alexander Isak var det någon som skrev, men han ville ju inte gå till oss. Men jag kontaktar om att få låna han igen, så får vi se vad som händer. Jag vill ju gärna ha Isak, han är en bra backup där. Ettårigt lån. Visst, bra. Jag tycker vi delar 50-50 faktiskt. Oh, inte riktigt vad de hade tänkt oss. Eller säg. Jag kan betala 55 då. Jag betalar lite mer. Ja, jajamän. Skönt att ni går med på det i alla fall. Så nu har vi skickat Isak. Jameson, IV. Lite osäker. Oscar. Spännande. Men det var inte riktigt vad vi behövde. Den här killen ska vi kolla sen. Vill jag bara scouta. Men jag har lagt till massa spelare här. Woodburn. Men det är många som spelar. Ring har nyligen bytt klubb som ni ser där. Åh, vad jobbigt att man måste gå ner hela tiden. Svilar har tyvärr också nyligen bytt klubb. Riktigt synd. Jag ville ha honom faktiskt. Vi kan kolla på lån här. För han funkar ju att låna ändå. Kanske. Vi kör tvåårigt lån. Okej, då lånar ut 60-40. Ja, han har ingen lön ändå. 900 får vi liksom betala, så det är lätt. Det kan vi gå med på. Sen det är antingen Edwards, Woodburn, Sancho, Barco. Den här killen behöver vi faktiskt inte. För han kunde spela vänsterback och vänsterytter, men ja. Oscar, han ser intressant ut. Han har en utköpsklausul på 4,5. Och Villalba är väl lite för dyr tror jag. 1,1 där. Ja. Men vi håller så här. Vi simulerar fram. Eller vi ska spela matchen. Och då tänker jag faktiskt testa den här formationen. För att kolla om det funkar. Om jag spelar bra med den och så. Ja, det blir bra de där bytena. Anvisningar över det, de fixat va? Nej, det hade jag inte. Då får vi göra det. Smyga in och ni ska löpa in i banan. Där. Ishizaki på en fri roll. Där. Du ska stanna i försvar vid anfall. Lindqvist, alltid överlapp. Alltid överlapp. Och Nyholm. Följ med i anfall. Så ska vi köra. Fast vi ska byta på där och där så kommer vi köra. Så vi ska se här. Ja just det, sen hade ju, det var någon som hade skrivit, Gunners Boys hade skrivit att vi skulle kolla på ett par spelare till, så vi gör det innan vi hoppar in i matchen. Han ville ju ha Svilar han också. Sen var det Sander Svensson som nyligen har gått till Bayern. Men vi kan kolla honom faktiskt. Vi ska återlägga på önskelistan så får vi se. Och sen Nabil Bahoui, han är intressant. För att det är ju en spelare vi skulle kunna behöva. Faktiskt. Krasnodar, eller Grasshopper heter de. Okej. Har han bytt klubb? Alltså då finns det risk att vi inte kan se att Haksubojanovic. Han var sjuk, men jag hoppas han är frisk när han lirar med oss i alla fall.
Nej, jag skojar bara. Det var ett torrt skämt, jag vet. Vi kanske kan låna Sead faktiskt. Vi kollar här. Jag antar att han nyligen har kommit dit, så. Alltså, Ilan Jameson, vart har vi dem? Längst ner har vi dem. Nabbe Bahoui vill jag helst köpa om jag ska ha någon. Nyligen bytt klubb och nyligen bytt klubb. Men han skulle jag kunna låna faktiskt. Delegera för att låna. Ah, okej. Nej, det gick inte. Han hade nyligen kommit till klubben. Det var synd för att det var riktigt bra spelare. Tack för tipsen i alla fall, Gunners Boys. Så. Vi hoppar väl in i matchen direkt här. Slipper vi dra ut på videon. Sist, förra videon blev 40 minuter lång. Jag ska försöka att inte ha den så lång kanske, men. Ja, det är inte lätt alltså. Det är nu i början. Transferfönster liksom. Alltså, vilket är det roligaste också. Det tar ju lite längre tid att signa spelare nu när det är så här cutscenes och sånt. Så är det. Men jag hoppas ni tycker om det, som sagt. Så får ni jättegärna tumme upp också. Så jag vet att ni tycker om det. Nu fick jag inte riktigt 10 likes, men jag kommer att ladda upp den här serien varje dag ändå. Så länge ni tycker om det och jag får visningar på den. Börjar visningarna gå ner liksom, då kanske jag ska vänta. Åh, det där var ju en dålig frispark. Börjar visningarna gå ner på den här. Jag vill att så många ska se den här och följa med mig på den här resan. Då får jag väl ta en liten paus med det här karriärläget. Kanske ett nytt. Well, Vi får tension in se the när jag air gör here. en It's got all the spelarkarriär. ingredients, hasn't it? Så. And it's our main feature today on Visa sig. EA TV. Join us soon. Okej. Trött jag. As for Ike, där har vi Issa Alan faktiskt. Smith, där har vi how do you rate their chances today? They are potential champions, Martin, and you can be a slow starter. They've certainly been that with a draw and a loss, but there's enough class in this outfit, I think, to recover starting today. Well, here is the team sheet for the home side. Jag tror jag Probably på one of the two front men will slip behind the other and augment the midfield when required. I think so. If they start getting overloaded in the middle of the park, that's always an option. For this manager who doesn't like to höja sen fill his mid, trying to get the ball in behind. Good position, they've worked this attack very well into a quite a dangerous position now. Corner to come now. In goes the corner. Cleared away by the defender. Carlson. Vi höjer eftersom. Nu känns proffsen att det är ändå ganska tufft för mig. Jag kan ändå vinna matcher. Men. Johansson, and there is some backup for him in this position. Johansson, up for grabs here. Elfsborg som AIK på söndag. Det ska bli kul att se den matchen. Oh, vilken nedgång där av Mans. Som jag för övrigt såg i en låt här på Facebook. Piece of interplay between the two. Så här FIFA-namn, eller fotbollsspelare-namn. Vad var han med det? Det var lite kul faktiskt. That is a cheap piece of play to give the ball away like that. Lindqvist. Då hade det blivit farligt. Lindqvist Samuel med sin snabbhet. Här hade det varit riktigt farligt. Ishizaki trycker på. Into the attacking third. Pettan. Good och det är en bra vision. Passning rätt igenom där. Och han missar målet. Just det, Mito vid mål. He'll be frustrated. Well, when you're that far out, I think if you just get some power behind it, the keeper will have little chance, but he chose the other option. Possession in the midfield area. Samuel Holmer. Nice interplay between the two of them. They could pose some danger now. He's through here. Got to be. Oh, Nisse. Corner given. Jag måste. Nu har jag glömt på gång i rad här. Att inte ha vatten med mig när jag blir. Det är någonting vi får prata på söndag. Så rösten börjar svika. När man pratar mycket. Och det gör jag. Obasi. Ja. Well, they're in a good position here. Olsson. Olsson. Lägger fram den här passningen. Det är alldeles för löst. För dåligt där. Helt värdelöst vill jag faktiskt säga att det. Ja, det är tråkigt. Stefan Ishizaki. Olsson då. Till Markondes. Markondes. Varför passar du på kanten? Jag vill ha inte Tobias, men du lägger inte Sundgren. Blomberg kanske var där. Men ändå.
was good progress with this attack. Now we have a corner to come via that deflection. Stefan Ishizaki. Olsen. Och så passar Olsson bort den istället. Vad är det här? To intercept the... Ja. Jag säger... Ja. Det blir en bra passningsspel från Elfsborg. Nisse bryter med. Viktig brytning där. Markondes då. Han kvar bollen. Blir av med bollen. Lite irriterande. Alltså. Jag kan inte behöva sänka en till. Vi har inte haft ett skott på målen liksom. Halvväxt en match snart. Och då kör jag på proffs. Ja, okej, det kan ju vara världsklass, jag vet ju inte riktigt, men om du nu är på proffs så är det helt värdelöst. Ishizaki. Får jag faktiskt säga. Olsen kommer faktiskt vidare. Olsen. Skjuter. Nej, så god bas för långt. Okej, vi kanske har haft något skott, men... Ja, inte är det många i alla fall. Olsen som gör det bra där. Som går själv. Man kanske bara ska spela med en spelare. När regnet kommer ner, som det kommer ner nu, kommer det att adda till de thrillerna och några spills, kanske. Det är lite överraskande. Och jag brukar alltid gilla det, för det är ganska ofta... Jag menar, du har några fler chanser i boxen med bollen och vad har du. Olsson, tillbaka till Obasi. Bra med bollen. Bra, det är en Nyholm tror jag det är som vinner. Blomberg håller i. Trying to switch on the attacking power in this situation. Well, that will be a throw. Correct. Markondes, Lindqvist, in the middle to Ishizaki. Ishizaki som har ett bra skott. Och som bra passningsfot. Inte där. Blomberg. Skjuter. Och det var inte där. Och stod väldigt bra där. Jag lirar lite bättre här nu i alla fall. Bryter den bra där. This is Nils-Erik Johansson. Antingen har jag blivit helt värdelös på FIFA. Obasi. Eller så är det svårare än vad det var på FIFA. It's a turnover in play. Så, något av dem är we've got two added minutes. That's been signaled now. Bryt då. Bra där. Lindqvist håller i. Fram till Olsson. Olsson, Markondes där. Riktigt bra passning av Olsson. Läcker passning av Olsson. Markondes lägger den för långt fram. Basen hämtar på den där. Synd. Riktigt synd. Men det var en liten passning där av Olsson. Och sen Markondes som ska lägga den fram till Basen. Kom inte riktigt till det. Lägger den lite för långt fram och lite för hårt. Men annars tycker jag det är bra liksom. Jag tycker det är bra. Vi håller bytena en stund till. So the referee's happy. The players are in position. The second half gets underway. Det är andra halvlek. Blomberg upp till Basen. Attacking well here. Som får bollen alldeles för långt ifrån sig. Alldeles för seg alltså. Blomberg, nej. Nej. Det missar där en Markondes är det som byter med. Upp till Obasi. Tillbaks till Olsson. Olsson på kanten till Blomberg. Blomberg släpper den där till Sundgren. Good forward play from Sundgren kommer in. Har Obasi med. It's an excellent cross. Varför lägger den på målvakten? Vi lägger in det så man kan nicka. Blomberg vinner han tillbaka den där. Han vinner faktiskt tillbaka den där. Håller in. Släpper ut den där på kanten till Markondes som kommer och skjuter ett mål. Fast det är offside. Nej. Det var ju så snyggt spel där. Står offside. Ja, vad synd. När vi äntligen får in ett mål. Ja, ja. Det kanske går... Ja, det är tråkigt alltså. Det är tråkigt. Vi måste försöka få in ett till mål alltså. Offside där också skönt. He wants to play on the shoulder of the last defender. He's just got to get it right. It's all about timing. Jäklar, vad vänder det. He can afford to give those defenders a yard or two, you know, because he's quicker than them. Stefan Ishizaki. Sunjan tillbaka till Ishizaki. Obasi. Till Ishizaki. Could be dangerous. Ishizaki till Markondes. Markondes skottar och det är bra räddning av Sture Ellegaard igen. Och vi ska kolla på byten nu faktiskt. Lindqvist, ja. Ishizaki är trött. In med Amin där. Istället för Olsson så får man Kondes lira där. Olsson, Amin då. Nej. Vi håller de två bytena först.
Olsson skulle vi kunna köra med fortfarande. Men jag väljer att byta utan för att få lite andra mittfältare. Well, the ref's gonna let play go on here. It's an advantage. Knaget där. Vi har Markondes in i mitten. Trying to pick out someone in the center. Good defensive clearance there. För Elfsborg då. Missar den där och då kommer ett läge. Bra där. De har fortfarande kvar bollen. Jampas syn. Coming on strong and looking to play their way through now. Eller så passar han, jag vet inte. Jürgen Hall. Inte ta på bollen just nu. Kommer en hård passning i mitten. A fine challenge. And he's got the ball. Obasi. Obasi. Nej. Blomberg. Tillbaks till Obasi. Obasi. Sen kommer runt. Skjuter. Och det är räddning av försvararen. A double substitution. Blomberg lägger den där hörnan som går till Lindqvist och tar det precis utanför. Narrowly wide. Yeah, man kommer slå in till Lindqvist. Man måste springa på första gubben. Vi är ingenting av det. Oh, det är nära att han får ta upp den där. Elfsborg spelar med Lindqvist. Well, it rests with the referee as to whether to stop the play. That's what the laws of the game say. Jag vet inte riktigt vad som hände, det var i nickduellen där mot Amin i alla fall. Jag måste kalla dit läkare. Jag såg inte riktigt vad som hände faktiskt. Jag ska kolla här. Amin halkar och fäller när han landar på knät eller något. Det ser ut som att han håller sig på axeln där, jag vet inte. Han är skadad i alla fall. Vi lägger en ut till målvakten. Fair play liksom. Oj, nu börjar jag ta målvakten igen. Det var inte meningen. Markondes då. Vinner inte den aktuellen, tror jag. Nielsen. Kom igen då. Markondes, där ja. Vinner den där. Perry. Bra där. Åh, så en lös passning från Amin. Nu lär vi börja gå på det här. Nu börjar det bli ont om tid. 20 minuter kvar. Bra, they missade. Markondes som är. Blomberg där då. Snyggt. Blomberg då. Blomberg. Åh! Jag kommer knäcka kontrollen. Jag får inte in bollen i mål. Det är sjukt dåligt det här spelet. Tänkte. Det är inte. Det är bara jag som blir irriterad. Det är kul, men jag suger på det. Ska vi börja köpa nya blommor eller något? Vi ska kolla på byten här. Rösten börjar bli knarrig också. In med Stefanelli. Lås inte domarna, nej, gjorde han inte. Now this looks promising. Aj då. And the referee's letting it go. Ah. That's a free kick. Ah. There's some movement in the dugout. My game is fair play. Gonna get a change here. Total offensiv. En lob där. Well, the header was going in, but it was pretty straightforward for the keeper to stop that happening. Yeah, he's thrown his cap Sundgren. On that one, hasn't he, the keeper? Easy Sundgren. Bra really där. Trying to use the full width of the pitch here to make some progress. Orka hela vägen. Vänder om. This is a good opportunity to inte put the Stefanelli. Ball. Skjuter! Alltså, vad är det för målvakter motståndarlagen har? Det är helt sjuka målvakter. Där är Stefanelli och det går ut i en hörna. So the corner to come. Alltså de här målvakterna på FIFA 18, vad är det? Missar då, åh, Sture Elgård, vad är det här? Jag finner inga ord. Vad är det för, alltså det kan inte mål på det här spelet. Har jag gjort en mål på det här? Jag vet faktiskt inte. Jag tror det är ont om dem annars. Där ja. Lindqvist nu då. Got to do better than that really to beat the keeper. Yeah, because he is a good goalkeeper. Good position. Well, that's not so much an interception as a poor pass. Ut till Blomberg. Blomberg tillbaka till Stefanelli. Stefanelli ut till Blomberg igen och det är offside. Skjut på bollen, jag orkar inte. Nej, jag faktiskt lite småkirriterad. Det är jag kan inte neka liksom.
into the attacking third. Växeln inte bra. Olsen. Lånen från oss. Uppgång. And there's the cutback. Nej, det får vi inte. Åh, så jag hatar det här spelet. Och hela mitt hjärta. Det är helt värdelöst. Ja, hej då. Vi syns nästa video.